Godmorgon, Simon här och välkomna till Will You Press The Button eller Hade du tryckt på knappen? Så välkomna tillbaka till en liten video och idag så hade jag tänkt att vi ska spela Will You Press The Button? Vilket är button, British accent här, nej men det här är typ ett litet minispel som finns på en hemsida, jag kan länka den i beskrivningen. Och där du får två stycken påståenden, eller man ska säga. Du får en cool grej som du kan göra, men det kommer med en annan konsekvens. Och sen så får du helt enkelt välja, hade du gjort det eller hade du inte gjort det? Och om du hade gjort det så ska du trycka på den här knappen. Så är det att spela det och så ska jag förklara lite varför jag tänker som jag gör och förhoppningsvis blir det riktigt kul. Så det är en hel del andra YouTubers som har gjort det här och jag har velat göra detta jättelänge Så idag tyckte jag att det äntligen är dags Så vi kör igång helt enkelt, Förstår ni inte så lovar jag att ni kommer förstå snart här Och allting står på engelska Jag tror inte man kan ändra språk, nej, utan jag får helt enkelt ta och översätta Det finns kanske vissa ord som inte ens jag heller kan Men här den första vi har är att jag får möjligheten till att flyga Men nackdelen är att jag måste äta 30 bananer varje dag i resten av mitt liv Alltså, jag är inte, inget stort fan av bananer Som jag sa i någon DreamHack video, men eh, att flyga Alltså bara hur som helst utan att ha ett flygplan eller vad Utan att ha no något hjälpmedel så, ja yeah, 30 bananer per dag, det, det kan jag göra Det, det är okej okay. Alltså jag tror att om man äter mycket bananer kan man lära sig att gilla det Så vi kör, vi pressar the button 62% har gjort det, okej okay. det, det kändes bra Uh, Okej, okay. jag, jag får ha sex med a celebrity of your choice, and it can be as dirty and kinky... Nej. Nah. <laughs> Their parents and your parents are watching the whole time from across the room. Okej, okay, um, nej. Nah, det hade jag inte. Uh, Så. So, uh, jag får gifta mig med min favoritbandmedlem. Men jag måste läsa en fanfiction som jag skrev om dem högt. Jag har aldrig skrivit en fanfiction, så, äh, ja och i och för sig har jag inget band, inget band som jag direkt är stort fan av så, nej äh, jag vill inte gifta mig med någon bandmedlem faktiskt. Äh, Okej, okay. jag får en miljon dollar här nu, här och nu, alltså det är typ nio miljoner svenska kronor. Men du måste döda två människor innan du får någonting och jag kan inte bli traced för det, alltså jag kan inte åka fast. Så att döda två människor och få en miljon dollar, aldrig i livet. Jag skulle aldrig döda någon hur mycket pengar det än är. Nej, det, nej, känns inte rätt. 63% av de som har gjort det här hade dödat två människor för att få en miljon dollar. What the fuck. Nej, aldrig i livet. Jag blir Sherlock Holmes men där är inga mer crimes att solva. <laughs> alltså va? Vad är det meningen att bli Sherlock? Nej, det hade jag nog inte faktiskt. 51, okej okay, det är ganska equal där så det, det är bra. Den var good. Jag blev den mest, den musikern med mest talang. Vänta nu ringer någon här. Okej, okay, så jag blev den musikern med mest talang av hela min generation. Men jag har scenskräck så jag kan inte framföra eller uppträda och jag kan inte heller spela in. Va? Vad är då meningen att vara musiker? Man vill ju ändå ha någonting att spela in och så, så eh, Fast ändå att, få... ja. Jag, jag fram, eller jag uppträder ju ändå inte ny så varför inte? Jo, jag, jag hade gjort det faktiskt. Jag hade gjort det. Eh, 44 44% hade bara gjort det. Nej, eh, men jag hade, jag hade. Jag hade gjort det, okej. Okay. Eh, du kan förstå vilket språk i hela världen, men du kan inte prata språket. Så helt enkelt, jag kan, jag kan förstå alla språk men jag kan inte prata ingen, några av dessa språk. Åh oh, vad jobbigt det är att översätta. Men <laughs> eh, ja, alltså om jag fortfarande kan förstå svenska och engelska och prata dem, då hade jag inte haft någonting emot det. Men jag inte kan det, utan aldrig kan prata, aldrig i livet. Men jag antar att det bara är de nya språken som jag inte kan prata och då, då hade jag definitivt gjort det. Varför inte? Det är bara, bara bra att kunna språk. Uh, du kan välja en person att ha sex med varje dag Men en random person kan ha, uh, också välja att ha sex med dig varje dag <laughs> Va? Nej, fy. Aldrig i livet. 54%? Alltså jag fattar inte, vad är det med folk på den här hemsidan? Uh, Okej. Okay. Uh, jag, jag vinner lotteriet och får 50 miljoner Dollar, vilket är jättemycket pengar. Det är 500.000 miljoner nästan. Men jag får inte spendera mer än 1000 dollar per månad. Så typ 10 000 svenska. Alltså vad är det då meningen att ha så mycket pengar i frågan? Eh, nej. Det hade jag nog inte gjort faktiskt. Fast i och för sig om mina barn och sånt får det efter så hade det ju inte varit något, något fel med det. Eh, Jo, jag kör, jag kör, jag väljer att köra. Och 75% hade gjort det också. 1000 dollar per månad är ändå rätt mycket, det kan man leva på. Uh, du kan välja en, uh, uh, en, uh, alltså att man kan, man kan få en som man älskar att uh, leva, <laughs> helt enkelt överleva. Men de kommer inte längre ihåg vem du är. Uff. Ah... Uh. Nå, nah, jo fast jag vill ju inte att någon ska dö heller men... Nej, det är svårt det här. Jo vi kör, vi kör. Jag, jag, jag räddar dem, jag räddar dem. Så jag 70% hade gjort det. Du får, du får ditt drömhus, du får vilken inredning du vill, vilken elektronik som helst eller vilka dekorationer du vill inuti huset. Men du måste dela ditt sovrum med din värsta fiende. Alltså nej, materiella ting spelar inte så stor roll för mig att jag skulle tära på mitt psyke att ha min värsta fiende där. Nu vet jag inte riktigt vem min värsta fiende är så det kan väl inte är så illa faktiskt för jag har inga direkta fiender. I och för sig, det har jag inte. Jo, jag kör. Att ha ett nice hus är ändå nice och om jag inte har någon fiende så gör det inte så mycket. Um, du får alla supermans krafter uh, men den du älskar vill hela tiden försöka döda dig. What? <laughs> det är helt psycho Nej, verkligen inte Jag Hade aldrig kunnat, jag uh, ha någon försöka döda mig hela tiden, har tärt lite grann på mig Du kan ändra din, din fysiska, hur du ser ut fysiskt mentalt Okej okay. Men dina könalternatives Aha okej okay, ditt kön byts varje dag I... nej så helt enkelt, jag, jag kan tänka hur jag vill se ut och sen varannan dag jag killa, varannan dag jag tjej. Uh, alltså, ich. jag vet inte, utseende är inte så viktigt för mig men ändå det hade varit rätt coolt att kunna vara tjej en dag och kille en dag. Så jo, jag, jag kör, jag kör. Och det hade 64% också gjort. Okej. Okay. Okej okay, den här är för lång, jag orkar inte läsa den, vi skippar. Uh, good säger vi. Du kan gå till vilket ställe i världen du vill Men du kan endast äta dåligt, dålig mat från det landet Nej, det hade jag inte Mat är jävligt viktigt, om man äter dålig mat så blir man dessutom sjuk vad är då meningen att vara i en massa, massa ställen i världen om du inte ens kan enjoya det, så nej, I will not Och 46% hade gjort det, så det var 54% som inte, det, det är ändå bra, det känner jag mig nöjd med Okej, okay, du kan gå till Disney World när du vill för hur länge som helst och det är gratis Men du kan aldrig någonsin fira en, en, en vad säger man, Holiday Högtid heter det, uh, inte ens vid parken Okej, okay, njaa, alltså högtider är ju inte så jätteviktigt Visst, det är mysigt med jul och så Och egentligen inget stort fan av Disney World heller så nej, <laughs> jag tar något, jag tycker jul är bättre än Disney World, faktiskt Ska jag ta två till? Du bor i Hawaii men ja juni bro. <laughs> oh shit undrar hur jag hade sett ut med en unibro Eh <music> uh, men alltså, det är ändå rätt kul att bo på Hawaii Om man har uni, bro kan man inte bara raka av det så... Är det fixat? Jo, vi kör, vi kör på det. Nej, uh, seva lite folk som hade haft ett uni, bro för att bo på Hawaii Okej, okay, jag vet fasen om jag ens vill bo på Hawaii men det är ändå nice så ah, vi kör vidare. Sista då, du kan googla, no du kan googla anything, alltså vad som helst eh, med din hjärna eh, när du vill. Och eh, varje tio minuter så, <laughs> nej, <laughs> efter tio minuter så kollar din hjärna på en porrvideo. What the fuck. Eh, fast det är ändå rätt gött att kunna googla vad som helst, du behöver knappt tänka. Typ matteproven så har du en fråga, bara googlar du det och får upp en kalkylator. Men äh, tänk att du sitter på matteprovet och, nej, kolla på det, nej. Alltså det här är jävligt svårt. Alltså, fast jag tar nog nej. Det här hade varit rätt jobbigt. Plus att, ja det känns lite fuskigt. 64% hade gjort, alltså vi kör en till, en sista, jag känner för en sista. 100, 100 miljoner dollar är eh, skickade till ditt bankkonto, men du kan inte använda det för 10 år. Åh oh, fan att man skulle göra det, va? va? Man har ju andra pengar sen nu, så varför ska man då om man tar nä på den här, då, då fattar jag inte riktigt. Men ja, definitivt. 92% Tack gud. Men va, va, 8% vad tänkte ni? Varför skulle ni inte ha 100 miljoner dollar om 10 år? Ah, ja eh, vi får säga att det här var allting för den här videon. Som sagt, det var något väldigt, väldigt annorlunda och någonting jag har velat testa väldigt länge. Det var lite jobbigt i och med att allting stod på engelska, men eh, tyckte ändå vi löste det rätt så bra. Och eh, hoppas att det kommer en sån här svensk variant sen för det hade underlättat väldigt mycket både för er och för mig i och med att eh, du slipper översätta. Det blir lite, lite jobbigt att översätta när man försöker prata samtidigt. Men jag hoppas att ni har gillat det här eh, och vill ni spela det själv så finns det i beskrivningen. Och eh, yes, eh, hoppas att ni har gillat det. Har ni gillat det så kommer jag gilla det om ni vill se en episod 2. Och så ses vi imorgon igen. Ha det bra! Och kommentera vad ni tyckte också. Var det kul? Var det tråkigt? Varför var det kul? Varför var det tråkigt? Och så vidare. Så jag kan kolla på det. så Tack så mycket för att ni tittade. Ha det så bra. Ses på nästa video. Och hej då!